morgon. Kan inte säga god morgon. Nej. Det var roligt med min telefon idag. Jag skulle leta efter en bild. Och nu, det tog en stund för mig att hitta den här bilden. Eftersom att det är någon som har haft min telefon igår, tror jag. Fotat lite här. Ja. Jag har hållit på ganska länge. Du musjagare. Ej, titta där! Det är du på TV. Jag har hållit på länge sen. Underbara bilder. Lite tecknat. TV. Lampan. Där är TVn igen. Ja. Fortfarande TV. Där kommer du, Millie. Va? Där kom du. Va? Du var med på det här. Oj. Nu kom katten och tryckte på någonting här. Vart? Ja. Så det är min morgon. Radera iPhone-bilden. Mjau, säger hon ja. Titta där då. Du vinkar och säger hej då. Där, du får titta på den gröna där. Må. Ska du vinka? Hej då. Jag vill inte bryta mig igen. Jag vill stå själv. Förstår. Aj, tappar mig på foten. Aj. Aj. Aj, sa jag. Det gjorde ont. Hej då. Jag gjorde en slängkuss, men du gör lite roligt. Du suger på fingret. Så gör man. Jag sa, du vill bara ha musen. Kan du hjälpa mig att klicka av här då? Nej, här ska vi klicka. Den musen ska dit. Där ska du se. Kolla. Och så säger man, hej då!